Gott nytt år allihopa. Äntligen har vi lämnat 2020 bakom oss. Hoppas nu på ett år med många framsteg så att vi snart kan återgå till det normala. En annan sak som jag även hoppas på är att året ska vara fyllt med många bra och läskiga skräckfilmer. Som vanligt har jag letat upp några stycken som sticker ut som jag tror kommer bli årets bästa och mest läskiga skräckfilmer. Eftersom att Antlers, som skulle släppas förra året, blev uppskjuten på grund av corona och ska släppas i år istället, så kommer jag att lägga till den filmen i den här videon. Men jag kommer inte prata om Antlers, utan om ni vill veta mer om den filmen så får ni gå tillbaka till min video om kommande skräckfilmer år 2020 och lyssna på vad jag hade att säga om just Antlers. Men nu är ni säkert taggade på att få reda på vilka filmer som jag tror kommer bli årets mest sjuka rysare. Jag kan säga så att det kommer vara hela 6 skräckfilmer som ligger på bordet för i år tillsammans med Antlers då. Så nu ska jag presentera 5 nya skräckfilmer. Men innan jag gör det så tycker jag att du ska trycka på gilla-knappen om du älskar skräckfilmer. Men nu hoppar vi rakt in i den första filmen. Wrong Turn. Här har vi en uppföljare på en klassisk skräckfilmserie som först släpptes år 2003. Den har sitt premiärdatum redan den 26 januari, så att det är ganska snart. Filmen lägger sig inom genrerna mysterie och slasher och är regisserad av Mike P. Nelson. Ett citat som jag verkligen gillar från den här filmen är: "In 2003 we were told not to go into the woods. In 2021 we still haven't learned." Jag tycker det är ganska fiffigt om jag får säga det, för det är ju faktiskt en återskapelse på det gamla liksom, från 2003. Men jag ska nu läsa handlingen och då kanske ni förstår lite bättre vad som menas med det här citatet. En grupp vänner hajkar genom The Appalachian Trail och konfronteras av The Foundation, en människosekt som bott i bergen i över 100 år. Och som ni kanske förstår, eftersom att det här är en skräckfilm, så är människorna från The Foundation allt annat än snälla. De är mordlystna. Vi tar oss en titt på trailern så får ni en ännu bättre insikt. Do you know what we wouldn't have found if we would have stayed on the trail? The waterfall, the cliff. What is that? Oh, oh my God! I saw someone. I did. I saw someone. My country tis of thee. It's a story people know but don't talk about, except in whispers. Like a ghost story. Sweet land of liberty. We don't bother them. And they don't bother us. Of thee I sing. But anyone who goes up there. What is this place? Yes! Descendants of these people are still living up there on the mountain. They said they would be the foundation on which a new nation would be built. Ja hörni,
Vad tror ni? Jag tror verkligen att det här är en skräckfilm som kommer ge en massa panik och göra så att det bara kittlas längs hela ryggraden. Man kommer att hoppas för karaktärernas liv och förmodligen så kommer man också se dem dö en efter en. Jag hoppas att karaktärerna som mördas i den här filmen mördas på ett kreativt och speciellt vis. Inte så att de bara blir skjutna i huvudet eller knivhuggna i ryggen som en sådär klassisk köttarfilm. Jag vill se på mord som jag aldrig har sett förut. Och gör vi det i Wrong Turn 2021, då kommer jag bli riktigt imponerad. Nu fortsätter vi till nästa film. Candyman. Detta är en skräckfilm som redan har fått massvis med uppmärksamhet och det gör mig givetvis väldigt nyfiken. Candyman 2021 är en slags spirituell uppföljare på Candyman som släpptes år 1992. Denna film har världspremiär den 27 augusti och regissören bakom denna skapelse är Nia Da Costa. Filmen går under genrerna skräck och thriller. Låt oss läsa handlingen. Idag, ett decennium efter att det sista av Cabrini-tornen revs, flyttar Anthony och hans partner in på ett loft i det fattiga området Cabrini. Ett slumpmässigt möte med en vis gamling exponerar Anthony för den sanna historien bakom Candyman. När han använder denna information i ett konstverk i ateljén öppnar han omedvetet en dörr till ett hemskt förflutet som startar en skrämmande storm av våld. Spännande va? Denna film har faktiskt tre olika trailers verkar det som, men vi ska bara ta oss en titt på en av dem. Candyman. The urban legend is, if you say his name 5 times while looking in the mirror, he appears in the reflection and kills you. Who would do that? Candyman. Well, we're still alive. Let's go. Trina, you broke the door. This isn't funny! I feel really connected to this neighborhood. Cabrini Green. It was a project. I just moved in around the corner. The old candy factory. I'm an artist. You look up a Candyman. He's the monster that's part of this neighborhood. Why are you drawn to this? I'm hoping to spread the story all about Candyman. The mirror invites you to summon him. You should say his name. I dare you. Candyman. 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 Don't say that. Candyman. I think I made a mistake. I brought him back. Candyman isn't real! Something's happening to me. He had a purpose for you, to be another one of his terrible stories. I guess he found me. I am the writing on the wall. The sweet smell of blood. Be my victim. This is not real. It's not real. Jag tycker att Candyman verkar ha en väldigt intressant historia och en massa potential. Men vissa saker i trailern gör mig lite orolig att handlingen kommer framställas på ett sätt som vi som älskar verklighetstrogen skräck ser som lite komiskt.
Jag är rädd att morden som sker i filmen framställs på ett sånt vis att man liksom kan se att ett monster eller ett spöke mördar sina offer. Och jag vill inte se det, utan jag vill bara se mordscenen efter att mordet har skett. Jag vill liksom inte se när morden sker, för då tror jag att den här filmen kan gå hem. För det är det här, när ett monster eller ett spöke eller något dödar ett offer, på något vis så blir det där lite komiskt för mig, för att sånt där kan inte hända i verkligheten. Alltså, det händer inte. Så om de bara lämnar morden till ett mysterie och att de fattar i huvudet att det är Candyman, man får aldrig se honom riktigt, ja, då tror jag att det kan bli riktigt creepy. Jag väljer att ta med den här filmen för att historien är så klockren och den har sjuka potential. Allt handlar bara om hur den framställs. The Vigil. Okej, nu ska vi byta spår. Låt mig presentera The Vigil, en film inom genrerna skräck, mysterie, thriller och supernatural. Detta verkar vara en riktigt ryslig spökfilm. Jag kollade på trailern till den här filmen och fick riktigt så obehagliga känslor, så jag tror faktiskt det här kan vara någonting. Den har sin premiär den 26 februari och är regisserad av Keith Thomas. Handlingen på denna film är något utöver det normala, så låt oss läsa den. En man som vaktar en död medlem av hans före detta ortodoxa judiska samhälle möter en energi som vill allt annat än gott. Ja, det låter faktiskt som en bra handling för en övernaturlig film. Men vi tar oss en titt på trailern, som faktiskt är den största anledningen till varför jag valde att ha med denna film. Is anyone there? Slidvak. You down here? There is something very, very wrong here. Jag vet inte vad det är, om det är att det pratas så mycket på ett främmande språk, eller att filmen verkar utspela sig i totalt mörker, eller att en man sitter och vaktar en död kropp. Men det är någonting med den här trailern som får mig att sitta som på nålar. Kanske så är det en kombination av alla tre. Vad jag kan se i trailern så framställs inte andarna på ett monsteraktigt vis, och det är exakt så jag vill ha en film som handlar om det paranormala. Det ska vara skuggor, skepnader, inga monster. Och det verkar som att Keith Thomas har samma filosofi, men det återstår att se. Ja, jag har ganska höga förhoppningar faktiskt. Det är dags för en ny skräckfilm som handlar om det övernaturliga att ta plats. The Woman in the Window. Okej. Jag har letat fram en skräckfilm som jag tycker verkar väldigt bra, för den har en liten sån där psykologisk touch. Den heter The Woman in the Window och har ännu inte ett fast premiärdatum på grund av coronakrisen, men det tros att den ska släppas år 2021. Den går under genrerna brott, thriller, drama och skräck och är regisserad av Joe Wright. Handlingen lyder som följande. En agorafobisk kvinna som bor ensam i New York försöker spionera på sina grannar, och en kväll får hon bevittna en hemsk akt av våld. För er som inte vet vad en agorafob är, så är det en person som har fobi för att gå utomhus. Och det är väldigt intressant i ett skräckfilmsammanhang. Vi tar oss en titt på trailern.
I'm Anna Fox. There are some things that need to be said. About me. I have an anxiety disorder. I live across the street. My mom asked me to give you this. I'm not prepared for visitors. I'm agoraphobic. I can't go outside. Let some of the outside come in. Your neighbor from across the street. Pretty sure you're not supposed to be taking these with alcohol. Her name is Jane Russell. She's become a friend. Like your earrings. Oh, thanks. A gift from an old boyfriend. Does your husband mind? Well, our family's complicated. My neighbor Jane, she's been stabbed. NYPD. Why is he here? Mr. Russell believes that you made a mistake. You have never met my wife. We spent the evening together. I'm Jane Russell. She's not Jane. I know what I saw. Your doctor said that your meds can cause hallucinations. Why are you protecting them? They're all hiding something. Her earring, it's in their house. You're playing with the wrong family. Do they know you're here alone? 911? I think somebody is in my house. Don't go looking into other people's houses. You won't like what you see. Ja, vad tror ni? Jag tror det kan vara en riktig hit faktiskt. Det känns som att handlingen på filmen är väldigt unik och det uppskattas alltid från mitt håll i alla fall. Den känns spännande och trailern lämnar mig nyfiken. Det känns ju som att det är kört för en agorafob om en mördare tar sig in i deras hus, så det ska bli spännande att se vad som händer. Och vad var grejen med att hon träffade en tjej och att en annan tjej sen verkade ha snutt den tjejens identitet? Eller tvärtom? Sjukt creepy, men ack så spännande. Frågan är om den här filmen lyckas ge en rysningar längs ryggraden. Spänningsfaktorn är hög, men är den läskig? Motherly. Här har vi en skräckfilm som jag nästan tycker sticker ut lite grann. Dess namn är Motherly och går under genrerna skräck och thriller. Filmen är regisserad av Craig David Wallace och skulle ha släppts år 2020 men blev uppskjuten på grund av corona. Så här lyder handlingen. Kate och hennes dotter Beth bor ensamma på ett avlägset isolerat lantställe i skogen. Men när Kate börjar misstänka att något hemskt är på gång att hända sätts hennes modersinstinkter på test. Okej, intressant va? Vi kollar på trailern. Happy birthday! It's your locket. Well, now it's you and me. I wish we were home, Dad. What you've been missing? I knew deep down inside what really happened. I wish I could have stopped it. Beth? Mom, you're hurting me! Get inside. Wouldn't you?
Så det jag misstänker här, som gör själva filmen intressant, är att allt det här kanske bara är i mammans huvud. Att hon är traumatiserad på grund av att hennes man var en mördare och att hennes största mardröm är att hennes dotter ska bli mördad av honom. Eller så är det så att pappan faktiskt är tillbaka och ska mörda dem båda. Men jag hoppas verkligen på det förstnämnda. Det hade varit nice med någon sådär riktigt psykologisk skräck där allt bara är i hennes huvud och hon blir helt galen liksom. Det skulle jag verkligen vilja se. Spännande. Okej, det var alla filmer jag skulle ta upp för den här videon. Så, nu till min favoritdel, rankningen. Vi har ju då hela 6 filmer att gissa på i år. Jag vill jättegärna att ni kommenterar er lista, vilka ni tror kommer att bli allra bäst och vilka ni tror kommer att bli sämst. 1 är bäst och 6 är sämst. Så pausa gärna videon och skriv vad du tycker. Filmerna du ska välja mellan är... They said they would be the foundation on which a new nation would be built. Wrong Turn. Be my victim. This is not real. It's not real. Candyman. Candyman. There is something very, very wrong here. The Vigil. Don't go looking into other people's houses. You won't like what you see. The Woman in the Window. He's here. Antlers. Whatever happens, don't come out. Motherly. You chose her over everyone, wouldn't you? Och här kommer min lista. Detta är faktiskt väldigt svårt. Jag har ändå haft hyfsat lätt de andra åren, men i år så är det svårt. Men jag har kommit till ett beslut och så här får det bli. På 6:e plats väljer jag att placera Candyman. Trots att den har en stark handling så är jag orolig över hur de kommer att framställa den. Men nu så kan de ju bara motbevisa mig, och gör de det, ja då kommer denna skräckfilm bli sjuk. På 5:e plats kommer jag att sätta The Vigil. Och det är för att jag alltid är lite skeptisk på filmer som handlar om andar och så vidare. Men om den framställs på sättet som jag förklarade tidigare, då kommer filmen att äga. På 4:e plats kommer jag välja att lägga Motherly. Risken med den här filmen är att mammans hallucinationer, eller vad det nu än är, blir för spårade och att filmen framstår som lite komisk. Men låt oss hoppa att det inte blir så. På 3:e plats kommer jag att sätta Wrong Turn. Wrong Turn verkar väldigt bra faktiskt, men de föregående upplagorna av Wrong Turn har varit spårade. Så frågan är om de har ändrat på det tills i år eller om de fortfarande är så där dåligt spårade. Andra platsen ger jag till The Woman in the Window, vilket innebär att första platsen går till Antlers. Jag tror att The Woman in the Window kan vara en riktigt bra skräckfilm. Bara de lyckas hitta den där rysliga, läskiga touchen. Så låt oss hoppas det. Och Antlers, min kära, kära Antlers, som jag längtar efter att se den här filmen. Ja, och kanske är det därför jag lägger den på första plats också, för att jag är taggad. Det har gått ett år sedan jag fick reda på att den filmen skulle existera, och nu, alltså nu har jag väntat så länge så... Oh. Den verkar sjukt ryslig och creepy. Jag tror verkligen att den kan ha det där lilla extra. Så där blir min lista. Och glöm inte att kommentera din lista om du inte redan har gjort det. Det ska bli spännande att se om ni tänker som mig eller om ni tänker helt annorlunda. Så... Det sista segmentet i den här videon är att jag ska ta upp alla kända uppföljare som kommer att släppas i år.
Och oj, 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 säger jag bara. Detta verkar vara uppföljarnas år. Alltså, bara kolla vilka sjuka och igenkända filmer som kommer att släppas. Bara kolla. The Conjuring, The Devil Made Me Do It. Halloween Kills. Saw Spiral. A Quiet Place 2. Don't Breathe 2. Escape Room 2. Paranormal Activity 7. The Forever Purge. Nej, men alltså, jag är så taggad på Saw som vanligt. Jag är alltid taggad på Saw. Och alltså. Don't Breathe 2. Alltså, va? Alltså, ja tack. Ja tack, ja tack, ja tack. Och Conjuring har alltid varit fett bra. Jag gillar alla de filmerna. Och sen så kommer ju A Quiet Place 2. Nej, men alltså, det kommer bli så bra. Jag är så taggad på den. Angående att Paranormal Activity ska släppa ännu en film. Alltså, what? Och sen så har vi ju min älskade Purge. Jag älskar Purge-filmerna. Handen på hjärtat. Mycket spännande med Escape Room 2 också, för att ettan var en av de mest speciella och unika skräckfilmerna som jag har sett. Så det ska bli spännande att se vad de hittar på denna gång. Och till sist då, Halloween. Kärlek. Jag kan ha glömt någon av alla uppföljare, där kommer ju en hel del, men detta är verkligen de som jag hypar allra mest. Vilken uppföljare är du mest taggad på i år? Kommentera nedan. Så, det var allt för den här videon. Hoppas nu att ni har haft ett underbart nyår och att ni kommer få ha ett helt fantastiskt år. Jag ska verkligen satsa på YouTube i år och vara mer aktiv än någonsin. Jag ska försöka, verkligen, verkligen, verkligen. Så om det är någonting som du vill se på kanalen, ge mig tips, kommentera. Jag är jätteinspirerad, det är skitkul när ni kommer med förslag. Ja, så kommentera. Tryck jättegärna på gilla-knappen och glöm inte att prenumerera. Och glöm inte heller att du är bäst och att jag älskar dig. Hejdå!